Ja, du. Han älskar mig. Vänta lite, jag skrattar. Jag skrattar på innan. Han kanske behöver komma ifrån så att ni kan komma tillbaka. Filmar du nu? Nej. Ja, det känns. Alltså jag pausar och du bara filmar. Ja, jag ses på bloggen allihopa. Vi ses på bloggen. Inte ställa den någonstans. Nej. Karvan, du, jag, Sofia, Sofie. Och så var den. Ja. Linnea och jag står och dansar vanligt. Sofia den här. Vilka då? Sofia, kommer du ta i den som vann dem? Ser du blir Maria? Va? Smile! Vad var det vi gjorde nu?